Nu ska vi iväg igen med Nils Holgersson på hans underbara resa genom Sverige med, som har skrivits av Selma Lagerlöf, som jag har berättat om tidigare. Nu är vi inne på kapitel nummer 4 och en berättelse som heter Svartråttor och gråråttor. I sydöstra Skåne, inte långt från havet, ligger en gammal borg som kallas för Glimmingehus. Det består av ett enda högt och stort och starkt stenhus som syns milsvitt över slätten. Det är inte mer än 4 våningar högt, men det är så väldigt att ett vanligt boningshus som står på samma gård tar sig ut som en liten barnlekstuga. Det stora stenhuset har så tjocka ytterväggar och mellanväggar och takvälvningar att det i dess inre knappt finns plats för någonting annat än de tjocka murarna. Trapporna är trånga, förstugorna små och rummen fåtaliga. För att väggarna ska få behålla sin styrka är det endast ett ringa antal fönster upptaget i de övre våningarna. Och i den nedersta finns inga alls, bara smala ljusöppningar. Under de gamla krigstiderna var människorna lika så glada att få stänga in sig i en sån här starkt och väldigt hus som man nu är att få krypa in i en päls, en smällkall vinter. Men när den goda fredstiden kom så ville de inte längre bo i den gamla borgens mörka och kalla stensalar. De har för länge sedan övergivit det stora Glimmingehus och flyttat in i bostäder som är sådana att ljus och luft kan tränga in i dem. På den tiden då Nils Holgersson drog omkring med vildgässen fanns det alltså inga människor på Glimmingehus. Men därför saknade det visst inte invånare. På taket bodde varje sommar ett storkpar i ett stort bo. På vinden levde ett par kattugglor. I lönngångarna hängde fladdermöss. I spisen i köket bodde en gammal katt och nere i källaren fanns några hundratal av de gamla svartråttorna. Råttor, de hålls just inte i högt anseende av de andra djuren. Men svartråttorna på Glimmingehus, de utgjorde ett undantag. De omtalades alltid med aktning därför att de hade visat så mycket tapperhet i strid med sina fiender och mycket uthållighet under de stora olyckor som hade övergått deras folk. De tillhörde nämligen ett råttfolk som en gång hade varit mycket talrikt och mäktigt, men nu höll på att dö ut. Under ett mångfald av år så hade svartråttorna ägt Skåne och hela landet. De hade funnits i varenda källare, på varenda vind, i lador och logar, i visthus och bagarstugor, i ladegårdar och stall, i kyrkor och borgar, i brännerier och kvarnar, i varje av människor rest byggnad. Men nu var de fördrivna från allt detta och nästan utrotade. Bara på ett och annat gammalt och ensligt ställe kunde man råka på några få av dem. Och ingenstans fanns de i så stort antal som på Glimmingehus. När ett djurfolk dör ut brukar människorna oftast vara skuld till det. Men så var inte fallet den här gången. Människorna hade visserligen kämpat med svartråttorna. Men de hade inte kunnat göra dem någon nämnvärd skada. De som hade besegrat dem, det var ett djurfolk av deras egen stam, kallad gråråttor. Dessa gråråttor hade inte bott i landet alltifrån urminnes tid såsom svartråttor. De härstammade från ett par fattiga invandrare som för 100 år sedan steg i land i Malmö från en lybsk skuta. En skuta som kommer från Lübeck i
artikeln. Dessa var hemlösa, utsultna stackare som höll till i själva hamnen, simmade omkring bland pålarna under bryggorna och åt avfall som kastades i vatten. De vågade sig aldrig upp till staden som ägdes av svartråttorna. Men så småningom, när gråråttorna hade växt till i antal, blev de djärvare. Till en början flyttade de in i några öde och utdömda gamla hus som svartråttorna hade övergivit. De sökte sin föda i rännstenar och sophögar och höll till godo med allt skräp som svartråttorna inte gittit att vara på. De var ihärdiga, förnöjsamma och oförskräckta. Och inom få år hade de blivit så mäktiga att de företog sig att jaga bort svartråttorna från Malmö. De tog ifrån dem alla vindar, källare och magasin, svälte ut dem eller bet ihjäl dem, för de var inte alls rädda för strid. Och när Malmö var taget drog de bort i små och stora skaror för att erövra hela landet. Det är nästan omöjligt att förstå varför inte svartråttorna samlade sig till ett stort gemensamt härnadståg och tillintetgjorde gråråttorna, medan dessa ännu var fåtaliga. Men de svarta var väl så säkra på sin makt att de inte kunde tro på möjligheten att förlora den. De satt stilla på sina egendomar och under tiden tog gråråttorna ifrån dem landgård efter landgård, by efter by, stad efter stad. De blev utsvälta, utträngda, utrotade. I Skåne hade de inte kunnat bibehålla sig på något enda ställe utom på Glimmingehus. Det gamla stenhuset ägde så säkra murar och så få råttgångar ledde genom dessa att svartråttorna hade lyckats försvara dem och hindra gråråttorna från att tränga in. År efter år, natt efter natt hade striden fortgått mellan angripare och försvarare. Men svartråttorna hade hållit trogen vakt och kämpat med största dödsfrakt, och tack vare det präktiga gamla huset så hade de alltid segrat. Det må erkännas att så länge som svartråttorna var vid makten hade de varit lika avskydda av alla andra levande varelser som gråråttorna är nu för tiden. Och detta med full rätt. De hade kastat sig över arma, fjättrande fångar och pinat dem. De hade frossat på lik. De hade stulit bort den sista rovan från en fattiges källare. Bitit fötterna av sovande gäss, rövat ägg och dunungar från hönsen och gjort allt tusen ogärningar. Men sedan de råkat i olycka tycktes allt detta var glömt. Och ingen kunde låta bli att beundra de sista av släkten som hade hållit ut så länge med sitt motstånd mot fienden. Gråråttorna som bodde på Glimmingegård och i trakten däromkring fortsatte alltjämt striden och försökte passa på varje lämpligt tillfälle att bemäktiga sig borg. Det kunde tyckas att de borde ha låtit den lilla skaran svartråttor besitta Glimmingehus i fred. Sen de själva hade vunnit hela det övriga landet. Men detta föll de visst inte in. De brukade säga att det var en hedersak för dem att en gång besegra svartråttorna. Men den som kände gråråttorna visste nog att det var därför att människorna använde Glimmingehus till spannmålsmagasin som de grå inte kunde ge sig någon ro innan de hade intagit det. Tidigt en morgon väcktes vildgässen som stod och sov på Vomsjöns is av starka rop uppifrån luften. Trir upp, göde. Tria nu, tranan låter hälsa Akka, vildgåsen och hennes flock. Imorgon står den stora trandansen på Kullaberg. Akka sträckte genast upp huvudet och svarade: hälsa och tacka, hälsa och tacka.
Därpå flög tranorna vidare, men vildgässen hörde dem länge när de for och ropade ut över varje fält och varje skogsback. Trean utlåter hälsa. Imorgon står den stora trandansen på Kullaberg. Utöver detta budskap blev vildgässen mycket glada. Du har lycka med dig, sa de till den vita gåskaren, som får vara med om den stora trandansen. Är det då så märkvärdigt att se tranor dansa, frågade gåskaren. Det är vad du aldrig drömt om, svarade vildgässen. Det blir nu att tänka ut vad vi imorgon ska göra av Tummetott, så att ingen olycka händer honom medan vi reser till Kullaberg, sa Akka. Inte ska Tummetott behöva vara ensam, som gåskaren. Om inte tranorna tillåter att han får se deras dans, så stannar jag hos honom. Ingen människa har ännu fått vara med om djurens möte på Kullabergs Akka, och jag vågar inte ta Tummetott med mig dit. Men vi får tala vidare om detta längre fram på dagen. Nu måste vi först och främst tänka på att få oss något livs. Akka gav därmed tecken till uppbrott. Också denna dag sökte hon sin betesmark långt borta för Smirrerävs skull och slog inte ner förrän på de sumpiga ängarna ett stycke söder om Glimmingehus. Hela den dagen satt pojken vid stranden av en liten damm och blåste på vasspipor. Han var misslynt över att han inte skulle få se på trandansen och kunde inte förmå sig att säga ett ord vare sig till gåskarn eller någon av de andra. Det var bra bittert att Akka ännu skulle misstro honom. När en pojke hade avstått från att bli människa för att få resa omkring med några fattiga vildgäss, så borde de väl begripa att han inte hade lust att förråda dem. Och likaså borde de begripa att när han hade offrat så mycket för att följa dem, så var det deras plikt att låta honom se allt märkvärdigt som de kunde visa honom. Jag får allt lov att säga om min mening rent ut, tänkte han. Men timme efter timme gick utan att han kom sig för att göra det. Det kan låta märkvärdigt, men pojken hade verkligen fått ett slags respekt för den gamla förargåsen. Det var inte lätt, det kände han, att sätta sig upp mot hennes vilja. På ena sidan om den sumpiga ängsmarken, där gässen betade, låg en bred stengärdsgård. Och det hände sig nu att när pojken fram emot kvällen lyfte huvudet för att äntligen tala med Akka, föll hans blickar på den här. Han gav till en litet rop av förvåning, och gässen såg genast upp och ställde sig att stirra åt samma håll som han. I första ögonblicket tyckte både de och pojken att alla de gråa kullerstenarna som gärdsgården bestod av hade fått ben under sig och börjat springa. Men snart såg de att det var en skara råttor som löpte fram över den. De rörde sig mycket snabbt och sprang fram i tätt packade led vid led och var så många att en god stund täckte hela gärdsgården. Pojken hade varit rädd för råttor redan när han var en stor stark människa. Vad skulle han då inte vara nu när han var så liten att två av och eller tre av dem kunde rå på honom. Den ena rysningen efter den andra for ner åt hans rygg medan han stod och såg på dem. Men det var märkvärdigt att gässen tycktes känna samma avsky för råttorna som han. De talade inte till dem, och när de var förbi skakade de på sig som om de hade fått dy mellan fjädrarna. Men så mycket gråråttor ute, sa Yxi från Vassiauri. Det är inte något gott tecken. Nu ämnade pojken passa på att säga Akka att han tyckte att hon borde låta honom följa med till Kullaberg. Men han blev hindrad på nytt. Därför en stor fågel helt hastigt slog ner mitt ibland gäst. När man såg den här fågeln kunde man tro att han hade lånat kropp, hals och huvud av en liten vit gås. Men till allt detta hade han skaffat sig stora svarta vingar, höga röda ben och en lång tjock näbb som var
för stor för det lilla huvudet och tyngde ner det så att han fick något bekymrat och sorgset i sitt utseende. Akka la hastigt vingtäckarna till rätta och neg mångfaldiga gånger med halsen när hon gick emot storken. Hon var inte särdeles förvånad att se honom i Skåne så tidigt på våren, därför att hon visste att storkarna brukar fara dit över i god tid för att se efter att boet inte har lidit skada under vintern, innan storkonarna gör sig besvär att flyga över Östersjön. Men hon undrade mycket vad de kunde ha att betyda att han sökte upp henne, eftersom storkar helst umgås med folk av deras egen stam. Jag kan väl inte tro att det är en olag med bostaden här, Ermenrich, sa Akka. Det visade sig nu att det är sant det som sägs, att en stork sällan kan öppna sin näbb utan att klaga. Vad som gjorde att det som storken sa lät ännu bedrövligare var att han hade fått svårt att få fram ord. Han stod en lång stund och bara klappade med näbben och talade sedan med hes och svag röst. Han beklagade sig över allt möjligt. Boet som låg överst på takåsen på Glimminge hus hade blivit alldeles fördärvat av vinterstormarna och ingen mat kunde han numera få i Skåne. Skåningarna höll på att tillägna sig all hans egendom. De dikade ut hans sumpmarker och odlade hans mossar. Han ämnade flytta från det här landet och aldrig mer komma tillbaks. Medan storken klagade kunde Akka vildgåsen, som ingenstans ägde huld eller skydd, inte låta bli att tänka för sig själv: om jag hade det så bra som ni här, Ermenrich, så skulle jag hålla mig för god att klaga. Ni har förblivit en fri och vild fågel och ändå står ni så väl hos människorna att ingen vill lossa ett skott på er eller stjäla ett ägg ur ett bo. Men allt detta behöll hon för sig själv. Till storken sa hon endast att hon inte kunde tro att han skulle vilja flytta bort från ett hus där storkar har haft sin tillhåll allt sedan dess byggdes. Då frågade storken hastigt om gässen hade sett gråråttorna som tågade mot Glimminge hus. Och när Akka svarade att hon hade sett otyget började han berätta för henne om de tappra svartråttorna som i många år hade försvarat borgen. Men i denna natt så kommer Glimminge hus att falla i gråråttornas våld, sa storken suckande. Varför just i denna natt, herr Ermenrich, frågade Akka. Jo, därför att nästan alla svartråttorna igår kväll drog till Kullaberg, sa storken. Eftersom de litade på att alla andra djur också skulle skynda dit. Men ni ser att gråråttorna har stannat hemma. Och nu samlar de sig för att intränga i borgen i natt. När den bara försvaras av några gamla stackare som inte har orkat följa med till Kullaberg. De kommer nog att nå sitt mål. Men i så många år har jag nu levat i grannsämja med svartråttorna att det inte behagar mig att bo på samma ställe som deras fiende. Akka förstod nu att storken hade blivit så förargad över gråråttornas handlingssätt att han hade sökt upp henne för att få beklaga sig över den. Men efter storkars sed så hade han helt säkert inte gjort något för att förebygga olyckan. Har ni skickat bud efter svartråttorna, herr Ermenrich, frågade hon. Nej, svarade storken. Det skulle inte tjäna något till. Innan de hinner tillbaka är borgen redan tag. Det ska ni inte vara så säker på, herr Ermenrich, sa Akka. Jag känner en gammal vildgås, jag som gärna vill hindra sådana nidingsdåd. När Akka sa detta lyfte storken huvudet och såg stort på henne. Och det var ju inte underligt, för gamla Akka hade varken klor eller näm som dugde i en strid. Och till på köpet var hon en dagfågel och så fort mörkret kom föll hon hjälplöst i sömn under det att råttorna kämpade just om natten. Men Akka hade tydligen bestämt sig för att bistå svartråttorna.
Hon kallade fram Yksi från Vassijaure och befallde honom att föra gässen upp till Vombsjön. Och när gässen gjorde invändningar sa hon myndigt: jag tror att det blir bäst för oss alla att ni lyder mig. Jag måste flyga fram till det stora stenhuset. Om ni följer mig kan det inte undgås att gårdsfolket får se oss och skjuter ner oss. Den enda som jag vill föra med mig på denna resa är Tummetott. Han kan göra mig mycket nytta därför att han har goda ögon och kan hålla sig vaken om natten. Pojken, han var i sitt trilska lynne den dagen. Och när han hörde vad Akka sa sträckte han på sig för att bli så stor han kunde och steg fram med händerna i ryggen och näsan i vädret och ämnade säga att han visst inte ville vara med om att slåss med gråråttor. Hon fick se sig om efter hjälp på annat håll. Men i samma ögonblick som pojken blev synlig började storken röra på sig. Förut hade han enligt storkars vana stått med huvudet nerböjt och näbben tryckt emot halsen. Men nu hördes det gurgla djupt ner i hans strupe som om han skulle ha skrattat. Han sänkte näbben blixtsnabbt, fattade pojken och kastade honom ett par meter upp i luften. Det här konststycket gjorde han om 7 gånger, allt under det att pojken skrek och gässen ropade: vart har ni er till, herr Ermenrich? Det är ingen groda, det är en människa, herr Ermenrich. Till sist satte ändå storken ner pojken alldeles oskadd. Därpå sa han till Akka: jag flyger nu tillbaks till Glimmingehus, mor Akka. Alla som bor där var mycket ängsliga när jag reste. Ni kan vara viss om att de blir mycket glada när jag berättar för dem att Akka, vildgåsen och Tummetott, människoparven, kommer efter för att rädda dem. Därmed sträckte storken fram halsen, slog ut med vingarna och satte åstad som pilen när den far från en hårt spänd båge. Akka förstod att han gjorde narr av henne, men hon lät sig ingenting bekomma. Hon väntade tills pojken hade funnit reda på sina träskor som storken hade skakat av honom. Därpå satte hon honom på sin rygg och följde storken. Och pojken för sin del gjorde inte ett motstånd och sa inte ett ord om att han inte ville följa med. Han hade blivit så ond på storken att han riktigt satt och fnyste. Det där långa rödbenet trodde att han ingenting dugde till därför att han var en liten. Men han skulle allt visa honom vad Nils Holgersson från Västra Vemmenhög var för en karl. Ett par ögonblick därefter stod Akka i storkboet på Glimmingehus. Det var ett stort och präktigt bo. Det underrede hade det ett hjul. Och däröver låg flera varv, kvistar och grästovor. Boet var så gammalt att många buskar och örter hade slagit sin rot där uppe. Och när storkmor låg på ägg i den runda hålan mitt i boet hade hon inte bara den granna utsikten över en god del av Skåne att fröjda sig åt. Utan hon hade också nyponblommor och taklök att titta på. Både pojken och Akka kunde genast se att här försiggick något som vände upp och ner på all vanlig ordning. På storkboets kant satt nämligen 2 kattugglor, en gammal gråstrimmig katt och ett dussin urgamla råttor med förväxta tänder och rinnande ögon. Det var just inte sådana djur som man annars får se i ett fredligt samkväm. Ingen av dem vände sig om för att se på Akka eller hälsa henne välkommen. Jag tänkte inte på annat än att stirra efter några långa gråa linjer som skymtade fram här och där på de vinternakna fälten. Alla svartråttorna höll sig tysta. Man kunde se på dem att de befann sig i en djup förtvivlan och väl visste att de varken kunde försvara sina egna liv eller borgen. De båda ugglorna satt och rullade med sina stora ögon, vred på ögonkransarna och talade med hemska skarpa röster om gråråttornas styra grymhet. Och de måste flytta bort dem ut i bo, därför att de hade hört om dem att de varken skonade ägg eller dunungar. Den gamla strimmiga katten
var så viss om att gråråttorna skulle bita ihjäl honom. När de stod i så stort antal trängde in i borgen och han grälade oupphörligen på svartråttorna. Hur kunde ni vara så dumma och låta era bästa krigare dra bort fram? Hur kunde ni lita på gråråttorna? Det är alldeles oförlåtligt. De 12 svartråttorna svarade inte ett ord. Men storken kunde trots sin bedrövelse inte låta bli att jäckas med katten. Vad är det ängslig, Måns huskatt, sa han. Ser du inte att Moracka och Tummetott har kommit hit för att rädda borgen? Du kan vara viss om att det ska lyckas dem. Nu måste jag ställa mig att sova och jag gör det med största lugn. Imorgon när jag vaknar finns nog inte en enda gråråtta på Glimmingehus. Pojken blinkade åt Akka och gjorde ett tecken som att han ville knuffa storken ner i backen. När denne nu ställde sig att sova på yttersta kanten av boet med ena benet uppdraget. Men Akka hejdade honom. Hon såg inte alls förargad ut. Istället sa hon i belåten ton. Det vore väl dåligt om den som är så gammal som jag inte skulle kunna reda sig ur Sveriges svårigheter än denna. Om bara ugglemamman och ugglekvinnan som kan hålla sig vakna hela natten vill flyga bort med ett par budskap för min räkning så tänker jag att allt ska gå väl. Båda kattugglorna var villiga och Akka bad då ugglemannen att han skulle fara och söka upp de bortresta svartråttorna och råda dem att genast skynda sig hem. Ugglekvinnan skickade hon till Flamea, tornugglan som bodde i Lunds domkyrka med ett uppdrag som var så hemligt att Akka bara med viskande röst vågade anförtro henne det. Så, då går vi och lägger oss i grejen. Ha det så bra. Och natta, natta på er alla människor barn.